annars i övrigt. Likadant knäböj. Ner och upp. Försök att hålla armbågarna så högt som möjligt. Böj den ner. Är ni med? Så inte raka benet så att den sista övningen, fridövning heter den. Och så er grupp var Frida, va? Hur mycket kilo tror ni att hon tar på den stången när hon flyger under en gång? Mer. Va? 50. Mer. 100. Ja, lite mindre nu. 90. Ja, jag tror att 85 ungefär. Så. Kan du tänka er att Frida Eldering? Vi har en flygvänning på 5 kilo och så fångar hon stången här. Det går inte. Då bryter hon armbågarna eller så tappar hon stången på knäna. Så vi tjatar om detaljerna nu. Att vi ska ha armbågarna fram när vi landar. Så låser man fast. Så ni måste få till tekniken och alla detaljerna nu. För att ni ska kunna lägga på vikten. Och det är ju inget bråttom när vi går ut nu, utan nu är det ju bara teknik som man gör. Men blir man bra på tekniken tidigt så kan man liksom öka på lite. Det är väldigt viktigt som vi pratar om,
ser trepoängslinjen när man sträcker det här nu bara, va? Det är lite svårt att se det. Jag försöker ha uppfattning om vad det är någonstans på spelplan. Basketställning är väldigt viktigt när du tar emot passet. Så kommer du ut på vingen här. Du har bollen. Det är det som jag säger. Första grejen som är jätteviktigt, det är kommunikation. Du måste se att vingen där, du är vingen där uppe. Att vi är beredda. Nu har vi en kontakt. Jag söker, jag vill göra mig fri. Jag går ner och sticker ut. Här. Jag vänder upp då, så jag har näsan och fötterna mot korgen. Var beredd att gå själv på lejan. Du kuttar igenom. Och okay, jag kommer inte testa jobb här uppe. Då kan inte hennes kompisar där stå och ta en fika eller chilla. De måste vara aggressiva och ta bort passningen. Det är oftast där vid småbollarna, inte här. Är alla med på det? Så vi bromsar farten, vi bromsar farten, vi är aggressiva hela tiden. När vi är inne på plan så är det 100%. Det kommer vara jättejobbigt. Är vi inte trötta när vi kliver av, då är det något som är fel. Bra! Bra spel, jättebra! Ja, hela vägen! Hela vägen! Om inte, då pushar vi upp på den och ser vad vi har där. Och sen, jag vill gärna efter första stunden att vi tittar. Okej, vi försvarar en passning på den sidan, men då slår vi upp bollen. Så har jag det. Jävlar, byttade sist. Byttade. Mediat. Kommer under på skottet. Följer igen. Skugga bollen. Det här är vad en splatterklubbe. Jag fattar skillnaden.